Ja, idag är det en historisk händelse som går av stapeln i Borås. Här bakom mig kommer det att bli en helt ny stadsdel, Simonsland. Det ska bli mode, design och textil. Och textil ligger ju i väggarna i det här lilla huset som är bakom mig här. Det kommer att vara invigning här idag och det kommer att tas ett första spadtag. Spadtaget som vi inte vet hur det kommer att se ut eftersom vi ska vara inne i byggnaden. Men det kommer att bli väldigt spännande att se hur det blir. Hanna Lassing, du är projektledare här då för Simonsland. Nu är det dags för första spadtaget. Var ska vi ta det spadtaget någonstans? Ja du, det vågar jag inte ens säga. Det är lite hemligt. Men jag kan säga som så här att vi ska vara här inne i fabriken och det blir inget traditionellt spadtag. Okay. Men vi tycker att vi har hittat en bra symbolik vad det är vi vill göra här på Simonsland som vi vill visa i det spadtaget. Så det känns jättekul. Nu drar vi igång på allvar. Det blir mycket folk här idag och Lena Nordholm från högskolan tillsammans med Ulf Olsson från staden och Kjell Berggren från Kaniko fastighetsägaren kommer gemensamt ta spadtaget och formalisera själva igångsättningen av projektet. Nu är det då, alltså ni köpte det 2006, ja. Köpte ni Simonsland. Fanns de här tankarna, var det klart från början vad det skulle utnyttjas till? Ja, Kjell får ofta den frågan och det är väl som så här att han såg ju potentialen i att mitt inne i centrala Brås finns den här stora fabriken som i och med att Konstcirkel lämnar med produktionen möjliggör att man kan använda den till nya saker. Sen att vi vill fylla fabriken med kreativa verksamheten och mode, design, textil och att vi landar i det textila klustret som blir inom ett textilhögskolan, textilmuseet. Det har ju vuxit fram under tiden och det är såklart att det är ju det är ett drömscenario från det vi började med visionen. Men som sagt, att det ska bli en ny stadsdel och att vi vill fylla det med textil, mode och design, det kom ganska tidigt, redan 2007. Och en målsättning som vi har haft sedan dess och som vi har stått fast vid. Hur mycket yta är det som ska bli klar här? Det är hela Simonsland är totalt på 60 000 kvadratmeter och den första etappen som vi idag då tar första spadtaget för är 37 000 kvadratmeter. Där då staden förhyr 20 000 kvadratmeter med bland annat Textilmuseet och Marketplace Brås och Inspira och andra verksamheter. Och så är det då Textilhögskolan som etablerar med dryga 10 000. Och sen vill vi självklart fylla på med företagen, alltså näringslivet här i regionen som är starkt inom mode, design, textil för att få den trippelhelix-effekten som vi tror kan ge ett enormt mervärde för Brås och ge ringar ut i Europa och kanske förhoppningsvis världen också. Mm. Nu har vi tittat lite grann på interiören här. Exteriören, hur kommer den att se ut? Blir det... Ja, vi brukar säga, så invändigt brukar vi prata om att bygga om lagom mycket. Vi vill bevara den här råa industriella karaktären samtidigt som vi skapar moderna, funktionella lokaler. Vad det gäller utvändigt handlar ju mycket om att ta tillvara på Viskan. Alltså skapa en utemiljö som är som en stadsdel. Idag är det ett gammalt industriområde med mest asfaltgjorda ytor och inga särskilda trevliga utomhusytor att vistas i. Så det handlar mycket om att lyfta fram Viskan, skapa en utemiljö där man vill vara. Både de som är verksamma här och de som ska... Det ska vara så attraktivt att du vill komma hit bara för att besöka området. Men Viskan är ju en oerhörd potential som vi vill lyfta fram. Mm. Den går alltså under här. Den går under fabriken och genom området. Mm. Så att, och är ju idag i princip, man ser den inte. Och har ju använts som en soptipp mest av textilproduktionen här genom åren. Men nu ser vi alla möjligheter att kunna lyfta fram den som en rekreationsförmåga. För att få fram hela så att säga, exteriören då, kommer det att förändras mycket utanför huset? Ska det försvinna hus eller hur blir det? Ja, vi kommer riva två hus, varav det ena huset redan är nere. Det är i Bråstermen, Brås Väveris personalbutik som redan är nere. Och sen är det officehuset, eller det huset där System satt då, till för två år sedan. Det gula putsade huset som ligger vid järnvägsövergången. Ingen större fel på kåken, men den täpper till mot stan och mot fabriken som vi vill öppna upp. Men i övrigt handlar det om att förädla de byggnaderna vi har här. Men de båda husen åker ner.
Kommer det att bli lite funkisstil över det hela? Eller? Ja, alltså den 30-40-talsstilen som är på fabriken vill vi ju återskapa i den mån den är bortbyggd så att säga. Bort med plåten och fram med den putsade fasaden och de här stora fönsterpartierna som ligger i fasadliv. Så det handlar mycket om att jobba vidare på den underbara funkiskaraktären, absolut. Detta är ju en början tycker man på Borås, en stadig förändring. Mm, absolut, absolut. Och det här är ju i allra högsta grad ett stadsutvecklingsprojekt där staden är oerhört engagerade och alltså med i projektet, för att det handlar inte om att bara göra lokaler och fylla det med hyresgäster, utan det handlar om en ny stadsdel och vi knyter ihop centrum med Knalleland och vi får en helt ny stadsdel i stan. Positiv effekt på vår utveckling. Det kommer att stärka sambanden, det kommer att stärka utbildnings- och forskningskvaliteten. Och genom etablerandet också av Centrum för vetenskap, innovation, kultur och affärsvetenskap här på Simonsland så skapas förutsättningarna för en tillväxtnod i Västra Götalandsregionen. Så därför så skulle jag vilja utbringa ett leve. Och det leven det ska vara för Simonsland. Ett leve för vårt samarbete, vår stad, Kanik och högskolan. Och därför så säger jag, det leve. Hurra! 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 Tack för det. Den 7 februari i år så signerade vi ett samverkansavtal. Och från den 7 februari fram till idag så har det hänt oerhört mycket. Det finns en 30-40 rivningskillar redan i huset. Det är ritat en hel del. Så på bara 4-5 veckor så har det gått fantastiskt fort fram här. Vi kanske tjuvstartade lite grann innan. Så det känns oerhört gott att komma hit fram. Och då står vi framme vid 2011. Och vad är nästa steg? Jo, det är invigningen som kommer till 2013. Då är första spadtaget den häpning som vi ska liksom sätta spaden i jorden. Och det är inte så lätt att göra här uppe för det finns ingen jord. Och då så ska vi se vad detta kan bli.
Och det gör vi som så att vi förflyttar oss. Det är inte meningen att vi ska göra det här inne. Utan ni går ut genom dörren till vänster. Tack för mig. Jag jobbar på Kaniko som projektledare för Simonsson. Vi kände väl att ett traditionellt spadtag med en spade i jorden inte var riktigt vad vi kände passade för Simonsson. Utan vi har försökt att hitta en annan symbolik. Och vi som jobbar med projektet värnar mycket om historien och karaktären och själen i fabriken. Det här stora flygfotot visar fabriken från mitten av 30-talet. En underbar bild. Men samtidigt så går vi nu från historien in i framtiden och vi vill med denna ceremoni, eller Kjell, Ulf och Lena som ska utföra det hela, vill med ceremoni visa hur vi tar steget ur historien och sen öppnar upp nya Simonsland. Och öppnar upp kommer vi göra bokstavligt talat, och det öppnar vi upp mot staden, vi öppnar upp det mot Bråsan, vi öppnar upp det mot Norden, Europa och världen. Och samtidigt öppnar vi upp fabriken med nytt dagsljus. Så jag säger varsågoda till Ulf, Lena och Kjell. Nu är det första, så att säga, spadtaget tagit här i Simonsland. Ja, det var ett lite annorlunda spadtag. Så jag något nervös inför det hela, men det avlöpte helt utan missöden. Så att det var... Hur van är du att hålla i slägga? Nej, inte väldigt van får jag väl erkänna. Jag är tämligen ovan till och med. Men det gick bra. Vi hade bra support av mina kamrater här fram också, så att det funkade. Vad tror du att detta kommer att betyda? Jag tror att det kommer att vara väldigt positivt för Borås stad. Dels samarbete med högskolan, att vi etablerar ett centrum för textil och design som är väldigt viktigt för Borås stads utveckling i framtiden. Och att dessutom så bygger vi ihop centrum med Knalleland, så det är ett viktigt stadsutvecklingsprojekt även i det avseendet. Har inte det varit på tal länge att man skulle försöka göra någonting åt det här med Knalleland? Och... Jo, jag tror att man har diskuterat det väldigt länge, och därför känns det positivt att vi nu kan få ta detta viktiga steg, för Simonsland är ju en oerhört viktig del av området mellan centrum och Knalleland. Det här är ju någonting då, Ulf, om man nu ser tillbaka lite grann i tiden, mitten på 60-talet så var det stora omvälvningar i Borås och även på 30-40-talet, och nu 40 år senare så är vi där igen. Ja, det är vi faktiskt. Det mest spännande är ju att om man ser tillbaka på Borås under rekordåren, så är det faktiskt så att nu växer Borås nästan lika mycket som vi gjorde under rekordåren. Vi hade 836 nya invånare förra året, och det är nästan den nivån vi hade under 60-talet. Så vi är framåt även om det ser lite annorlunda ut idag än vad vi gjorde då. Och om man ser ett par år framåt här, förutom Simonsland, så händer det ju annat, mycket annat i stan med höga hus och sånt där. Får vi räkna med höga hus i framtiden i stan? Det tycker jag definitivt att vi ska räkna med. Vi ska visa att vi är en stor stad, vi växer och vi är en stad med en oerhört positiv framtidstro. Så att vi ska se mycket utveckling i Borås den närmaste åren. Thank you.